Ja, men jag tänker så här, om regionen nu har ont om resurser så finns det ju faktiskt alternativ också. Föreläsningar. Ja, vad är ångest och oro på Folkets hus? Ja, du känner till den. Ja, ja, de läste högt från Wikipedia. Snart drunknar vi i krokodiltårar. Men vad... Men Marcus, krokodiltårar betonar allvaret. Stora tårar. Ja. Nej, sluta! Det är bra. Sluta! Det är jättebra, Marcus. Bra!